Det är så mycket man borde göra. Man borde ta och måla om, man borde ut och resa och man borde kanske ta och träffa sin familj lite oftare. Och allt det där ska du nu också göra. Men nu har tiden kommit för dig att våga göra någonting mera. Att kanske ta och släppa de här gamla papperna och fakturorna. Björn, kom nu. Det är nu du kan göra det som du har drömt om så länge. Ja. Det är nu du ska ta tag i tjurens horn och blåsa liv i den där gamla drömmen du har om att göra någonting mera. Du kanske har fyllt 20, du kanske har fyllt 30, du kanske har fyllt 40, 50, 60, 70. Ja, vad vet jag, rent av 110 år. Ja, det vore kul. Men nu kanske det är så att du bara vill sitta och titta på fotboll. Och det är helt okej. Men den här söndagen som jag har i tanke, då vill jag faktiskt passa på att ge dig de verktyg, tack, som du behöver för att kunna bli en riktigt vass filmare. För det är faktiskt som så att man brukar säga att alla kan filma idag. Hur svårt kan det vara? Jo, det ska jag säga dig, att det är lite svårare om man faktiskt vill att ens morfar ska tycka om det man har filmat. Vare sig du är en Facebook-filmare eller en mastodontfilmsregissör så är knepen de samma. Och dessa knep är faktiskt inte svårare att lära sig än att till exempel en potatis behöver koka i vatten i 5 minuter för att det ska bli en god potatis. Och för att den här filmen ska bli lite kul och du ska se den ända till slutet, ja, då krävs det faktiskt någonting lite mer än att bara stå still. Så därför har jag nu gått runt här på Ideons lokaler och så har jag haft hjälp av Björn, Daniela, Marcus och Sadiq här bakom kameran till att göra någonting som är lite bättre än det gamla vanliga. Så, och nu så hoppas jag att du vill ha ännu fler tips. För då, ja, nu är den här bollen i dina händer. Och det är här på Tiny Lambiac som vi håller till. Vad gör du?